Vi har ju äntligen lämnat aprilvädret bakom oss och det slutade ungefär, Madde, som det började. Kallt och blåsigt. Tokig månad. Eller hur? Men det är sådär, nu längtar man ju. Det var precis som du sa, Sebastian. Aldrig har man väl längtat så mycket till helgen som nu när vi ser att det kan bli upp mot 20 grader. I alla fall i delar av landet. Men det är faktiskt typ riktig vinter när man kommer längst upp i norr. Idag till exempel snöare längst upp i norr. Sådär. Men den här vackra bilden. Igår, Oskar har tagit den här Horsfjärden, Stockholm. Det ser ut som någonting på gång här, våren till exempel. Någonting är på gång. Och så här såg det ut nu på morgonen. Österåker, Agneta Stranding. Så titta, det börjar bli lite skitgrönt sådär också. Det är väl liksom typiskt maj nu liksom, när allting börjar. Och det är faktiskt vår i hela landet. Det är till och med, förlåt, det är lite vinter faktiskt. Ja, just det. Längst upp i norr. Men det har blivit sommar också. Meteorologisk sommar. Dygnsmedeltemperaturen är över 10 grader. Delar av Östergötland, vi ser det här. Delar av Öland och så ner i Skåne också. Så att visst är det på gång. Men om man då blickar framåt och tittar, hur brukar maj månad vara? Så är maj månad ganska varierad. Här kan vi se genom åren, det har varit till exempel i Kristianstad, Kalmar, 32,5 grad. Otroligt ju. Ja, väldigt länge sedan, 1892. Men ändå, 71 var det ändå 30,6 grader över Kalix. Och samtidigt tittar jag på liksom bottennoteringen här, minus 24 grader i Fjällnäs. Det är ju nästan, det är ju helt sjukt ju. Ja, det är helt sjukt. Ja, det var hårt. Så det är, det vet inte det, någonting om. Så det är, det är ändå en månad med stora variationer. Men om vi tittar här då, hur det brukar normalt sett vara mitten av maj, då kan vi se att det är väldigt rött i alla fall. Temperaturerna brukar ligga snitt över 15 grader i en stor del av landet, det röda området. Så tack, visst, snälla, är det på gång. Våren kämpar. Vi kämpar. Det kan man finns där någonstans. Ja.